Vi börjar med lite mjuk joggning. Sväng gärna armarna i stora cirklar framåt eller bakåt. Snart följer hoppen med lösa bensparkar framåt eller utåt. Nu. Och så joggar vi igen. Så tar vi bensparkarna en gång till. Sitt ner på golvet och stöd händerna bakom ryggen. Böj och sträck benen framåt eller snett utåt. Böj och sträck och böj och sträck. Ligg ner på rygg och vila. Sitt upp och fortsätt igen. Res er upp och jogga igen. Och övningen med skridskoåkningen kommer nu. Och här joggar vi ett tag. Och så tar vi skridskoåkningen igen. Joggning. Skridskoåkning för sista gången. Nu. Ligg ner på magen med händerna under hakan. Pendla med benen och klappa rytmen med händerna i golvet. Rulla runt på rygg och vila.
Rulla runt på magen igen och fortsätt övningen. Försök också att lyfta överkroppen från golvet. Femte och sista övningen. Och så tar vi hoppen med handklapparna under knät. Jogga. Och hoppa igen. Jogga. Och så hoppar ni för sista gången, ja. Hoppa och slå handen mot motsatt fot, framför eller bakom er. Följer satsetagning med hopp. Och hopp, och hopp, och hopp, och hopp. Sitt ner med benen åt vänster och händerna åt höger. Skifta från sida till sida. Och byt, och byt, och byt, och byt.
Ligg ner på magen med händerna under axlarna. Res över kroppen och försök nå ena foten med motsatt hand. Stå upp med benen åtskilda. Böj från sida till sida och klappa på vristerna eller i golvet så långt ni når. Och ner, och ner, och ner, och ner. Och här får ni sista övningen. Stå med ena foten åt sidan. Hoppa med knäuppdragning mot motsatt axel. Hopp och hopp och hopp och byt. Och hopp och hopp och hopp och byt. Hopp och hopp och hopp och hopp och hopp och hopp och hopp. Thank you.